I dagens Sparpodden kommer vi prata om techbolag, techbolag och återigen techbolag. Och lite mer därtill. Vi har med oss en gäst som har 2,5 decennium i finansbranschen. Lite spretig, men ändå levererat god avkastning. Han är dessutom vice vd och produktchef här på Nordnet. Jag säger varmt välkommen, Rasmus Järborg. Tack så mycket, kul att vara här. Du är, vi ska prata om dina aktier, vi ska prata om varför du investerar i dem och så vidare. Men framförallt vill jag ändå ge folk där en beskrivning. Du är väldigt mycket hands-on för din roll här på Nordnet. Det kan man säga. Alltså du är överallt. Ni som har sett i Nordnet-appen att det finns här loggor. Var inte det du som personligen satt och... Jo, jag har svarvat över 300 sådana. Det stämmer. Så du är väldigt mycket hands-on. Du är överallt. Du syns på Twitter. Ni som följer dig på Twitter har ju sett dig kommentera kring allt vad Nordnet har att erbjuda. Ja, jag försöker köra liksom en liten enmanskundservice nordiskt för att alla fyra länder sköter det skitbra själva. Men det är ingen som gör det nordiskt på engelska. Så där ser jag min chans och så annonserar jag produktnyheter. Och det vi ska kika på nu är ju en av våra Nordnet-produkter som är Shareville, som man kan följa vad folk investerar i och inte. Du har en bakgrund av att investera väldigt länge. Du har väl haft, kan det vara 25 år inom finansbranschen eller mer? Ja, oj vad gammal jag känner mig. Jag började 99 i London. Ja, det är 25 år. Ja, det är 25 år. Det är precis 25 år. Det var ju helt rätt ju. Bra gissning. Ja, och då tycker jag vi kikar på din Shareville-portfölj. Ni som lyssnar får ju en liten dragning här. Att det toppas ju med Nvidia, sen är det Handelsbanken och sen är det Amazon. Så jag tycker att vi börjar med Nvidia. Den har blivit din största innehav i portföljen. Ja, exakt. I de här Shareville-portföljerna tillsammans. Och det misstänker jag inte var meningen från början, utan att den har växt sig dit, för den har gått så sjukt starkt. Det är ju så. Jag har ägt den väldigt länge också, ska sägas, av helt fel skäl. Men sen har jag hittat nya goda skäl att hålla eller köpa mera i Nvidia. Så att den har ju verkligen blivit kanske en för stor del av portföljen. Vad var tanken när du köpte dem då om det inte var av rätt skäl? Nej, men någonstans i hjärtat så är jag en gamer. Och det var ju massa liksom tjafs om man ska ha GeForce-kort eller ska man ha andra ATI-kort. Och jag var en väldigt stark proponent på GeForce-korten som Nvidia gör. Så jag köpte egentligen under devisen att gå lång allt jag är kort i livet. Så att i mitt naturliga liv så är jag kort liksom bensin, jag är kort grafikkort, jag är kort olika grejer. Va? Då ska jag vara lång i portföljen. Det är ingenting som någon annan borde följa, men det här var så jag tänkte då. Men det är ju så här, investera i sånt du själv konsumerar är väl en hyfsad idé? Ja, så det är någon sorts avart av det. Men jag tänkte också, tänk om jag får en litet öre tillbaks för att förvärva fikort jag uppgraderar datorn med. Så det var därför jag köpte, jag tyckte de var bäst. Och vilket år pratar vi om nu? Jag var tidigt inne faktiskt. Och det här var fortfarande när jag var i London. Så att jag vet inte, slutet på 2000-talet. Aha, så länge? Ja, så helt fel premiss. Det var ingen kände till det här med medical imaging, ingen kände till det här med självkörande bilar eller bitcoin eller nu AI. Men GPU visade sig vara bra på mycket. Och sen har du under resans gång fått liksom bekräftelse av att det händer andra grejer eller nya grejer och så. Ja. Och senaste, vad kan det vara? 1,5 år så har ni ju exploderat uppåt. Ja, DNA i play helt och hållet. Det anspelar på något som jag gillar, vilket är liksom det här picks and shovels play. Så att de som möjliggör någonting som är en bubbla eller tematiskt starkt kanske inte försöker välja vinnaren bland det som kan vara överhypade, utan välj någon som tillhandahåller tekniken eller tjänsterna kring den hypen. Det tycker jag är lite kittlande. Men generellt kring AI, jag upplever fortfarande att det är väldigt svårt att veta hur, det är mycket hype, det är mycket förvväntningar. Nvidia har ju faktiskt, ska sägas, levererat på sina kvartalsrapporter. De har ju kommit in väldigt starkt, bättre än förväntat också många gånger. Men det är fortfarande svårt att veta hur mycket är tänkbar potential, hur mycket som kommer att infrias. För ambitionerna är ju skyhöga. Generellt kring AI, vad tror du? Nej, men verkligen så. Om 2023 var ett år där liksom hypen och boomen såg som högst, så tror jag 2024 ett år där vi kommer se, okej då, men vad kommer du faktiskt applicera de här AI-motorerna, tjänsterna, produkterna på? Och vad ger det för effektivitet eller andra vinster i företag och industri? För än så länge så du
pratar om, så det är väldigt mycket på förväntan, alltså nästan förhoppningsstadiet med hela AI. Det som är fina med, om vi går tillbaka till Nvidia, det är att det spelar ingen roll, för så länge folk tror på förhoppningarna eller förväntan så måste de köpa massa GPU-kluster, och då är vi tillbaka till att äga picks and shovels och inte sponsra någon guldexpedition. Och samtidigt så har ju värderingen gått upp rätt rejält. Mm. Är du orolig någonstans för värderingen, eller tror du det finns mer uppsida kvar? Jag tror att värderingarna kommer och går, och jag är inte expert på det, på den här branschen, utan jag känner att gör bolaget det som jag tycker de borde göra, gör de det väl, litar jag på ledningen, ja, då är jag med på resan. Så att jag är inte jättebrydd om det går ner i det korta, så länge de bygger affär och bygger volymer och bygger lönsamhet över tid. När du säger att du litar på ledningen, är det, tänker du på någon speciell, eller är det bara att de... Jag lyssnar på quarter, på deras earnings calls, och där får bra känsla för dem, och vad jag läser och de intervjuerna jag har sett, så känner jag att det här är ett gäng som är på rätt plats och gör rätt grejer. Det är en annan sak om man, det är lätt att vara liksom en Monday morning quarterback eller en liksom armchair psychologist, men om jag sitter och säger, varför gör de så, för det här, så har inte jag gjort, eller varför splittade Reed Hastings Netflix som man gjorde på ett tag, nej, det där var fel, så har jag aldrig känt med Nvidia. Så att, det är bara magkänsla på min part, det är inget belägg för det jag säger, utan det är min känsla när jag lyssnar och hör på ledningen och läser intervjuer med dem. All right. Sen går vi vidare till nästa aktie som är Handelsbanken. Ja. Och så här. Du jobbar ju på Nordnet. Ja. Varför har du Handelsbanken också? Jag ska säga så här. Du har ett innehav på Nordnet. Det syns inte här på Kärvill. Nej, utan det skulle vara lite slut, så det är bara små blåa pluppar på resten. Ja, så att du tror på Nordnet. Du jag är Nordnet. Tror... Ben upp på Nordnet, vi är tyst på jorden, får inte uttala mig överhuvudtaget, men mitt aktieägande i Nordnet är publikinformation. Det finns på insynsregistret och på vår hemsida nordnetab.com. Och förutom det så har du alltså Handelsbanken. Ja, det här var en avkastningsplay. En direktavkastning på 7,42%. Det är väl ingen som tror att Handelsbanken kommer konka imorgon, utan det är en hörnsten i svenskt näringsliv, bankväsenden. Det finns en stark ägandestruktur bakom. De är ganska tråkiga, de är ganska dåliga på tech, sånt som vi är bra på Nordnet, men de pyntar ut lån, företagslån, bolån, kreditkort, och de pyntar ut utdelning som jag tacksamt tar emot, så att, det är inget mer spännande än så. Alltså är det hela caset att det är utdelningen? Utdelning, och när jag köpte dem så var vi på vägen upp på räntan. Nu är väl frågan om vi är på väg ner med räntan, och då kanske det inte är lika spännande att äga Handelsbanken, vi får se hur jag gör med det innehavet. Har inte det varit också att den har gått svagt för att utländska investerare framförallt är oroliga för svenska bostadsmarknaden, och att Handelsbanken är så tungt kring bolån? Jo, och det kan vara så, och jag tror vi i Sverige som känner till det strukturella underutbudet som finns på bostadsmarknaden, vi har liksom inte en buy-to-let-marknad, vi har inte en kreditlagstiftning som gör att du kan bara liksom lämna nycklarna på bordet och gå därifrån som du kan göra i USA. Så jag tror att den oron är överdriven på grund av att man inte förstår den svenska bolånemarknaden. Finns det en bubbla? Jag vet inte, jag ska inte uttala mig om det. Men jag tror att de utländska investerarna inte har fullgod förståelse för det. Och sen har det varit vd-skifte och de har lite olika grejer på gång. Så att den har varit lite depressed, och därför är det en bättre yield på aktien just nu. Men jag vet ju att det finns ju många nya aktörer. Vi har ju till och med också bolån och så vidare. Ja. Som kannibaliserar på deras liksom core business. Tror att det finns... Är det här ett kortsiktigt innehav, eller tror du långsiktigt de klarar... Nej, det är väl... Jämfört med Nvidia så är det här väl kortsiktigare, får vi säga. Sen vet jag inte, jag jobbade på SEB 10 år innan, så att jag har viss förståelse för svensk bankmarknad. En grej, jag drev, var strategichef med ansvar för viss del av digitaliseringen på SEB, och vi var ju då väldigt stressade över alla fintechs och så. Men nu i efterhand kan man säga att vi var onödigt stressande. Det handlar om stock, det handlar om en stor kundgrupp, en kundbas, och det handlar om väldigt många år för beteenden och därmed flöden och stock och flytta. Så att jag tror inte man ska vara så nervös som Handelsbanken kund eller Handelsbanken aktieägare i det korta siktet på det här. Det finns massa bra fintechs och utmanare som gör bra grejer. Det kommer inte ändra svensk bankmarknad och lönsamhet overnight. Men är du...
För jag vet att de har ju varit efter när det kommer till digitaliseringen. Oh, om de är. Min mamma är kund och det är gräsligt att hjälpa henne med Handelsbanken. Jag jobbade på EFN tidigare och det tillhörde ju Handelsbanken. Så att då har jag fått lite insyn där. Men tror du att det är min mening de gör så? Att det är en viss kundgrupp de riktar sig till? Eller, Jag tror inte det. Jag tror jättemycket på kundnytta och, liksom, och kundanvändbarhet i alla kanaler. Och det spelar ingen roll ålder faktiskt. Du får designa lite annorlunda. Men min mamma är 75 och hon är duktig på iPhone. Hon publicerar nästan för mycket på Instagram. Så det är inte så, men när hon kommer till Handelsbankens gränssnitt så tar det bara slut. Liksom. Då ringer hon mig så får jag åka förbi efter jobbet och hjälpa med det. Så att, nej, det tror jag inte att det är medvetet. De har anställt en bra kille i Anders Karlström som ska driva det digitala. Han var på SCB tidigare som har ett antal år i Asien däremellan och drev digitalt. Så att jag tror att Anders kommer få koll på det här tillsammans med teamet. Men nej, det är ju inte... Nej. Det är ingen anledning till varför jag investerar det. Men nu sitter jag här och talar i egen bok. Det kanske man ska göra eller ska inte göra om man följer debatten på Twitter. Men jag ska inte sitta och försvara Handelsbanken. Det var en kortsiktig trade för att få över den här räntebumpen och sen få lite betalt utdelning för det. Ja, men det har väl ändå gått, ja, det har väl gått helt okej den traden. Ja, väl. Ja, inte mer än så. Det har gått mycket bättre i Amazon som är innehavet här under. Ja. Det känns som det mesta som gått bra i din portfölj, om man ska vara hårdra det, är inte det svenska, utan det är det amerikanska. Nej, vår Sverigechef Martin Ringberg är mycket bättre på svensk verkstad. Så att vi har tävlat ett par år sedan på Körvel, jag vann. Och det är mina amerikanska tech-grejer som har slagit hans svenska verkstad. Men, nej, det kanske är så. Med undantag då från vissa svenska aktier. Men Amazon är ju spännande. Jag var en tidig adopter. Bodde i London då 10 år sedan och köpte mycket på Amazon Co.UK. Jag är Amazon Prime prenumerant här i Sverige. Det dyker upp, min fru tycker alldeles för ofta små bruna kartonger utanför huset. Och så här, ny kötttermometer, klick. Men vänta, nu köper du från Amazon Sverige och du använder den. Ja, ja. Men alltså jag har ju varit inne där i helt... Det är en sån otrolig letdown från vad man förväntar sig att Amazon jag tror, skulle vara. Jag vet att det var det när de lanserade. Men ja, det är en gårdagens sanning. Och sen så kanske man inte tycker att det är världens snyggaste UX eller sexigaste UI. Men jag har alltid appen på mig... Märker jag till slut på batterier i kökstermometern så tappar jag buy once, gratis frakt. Det ligger på Färsebron nästa dag. För det är det jag tänkte med Amazon när de skulle komma till Sverige. Att de var ju grymma på last mile delivery i USA. Och så. Och här så skulle de få möta svensk glesbygd och Postnord. Och ja, de mötte ju Postnord först och det gick ju ganska fel. Det var jättemärkligt. Jag skulle registrera min adress som mitt postombud. Så alltså det var, och sen så var det med konstiga översättningarna. Och så där. Men det där är löst nu så att det kommer med Army. Ibland samma dag. Ja, och i och för sig så är Amazon-caset helt oberoende hur det är i Sverige. Förstås, det är en liten skitmarknad i sammanhanget. Och det är egentligen min play här, är, förutom det här larviga med att jag går långt det jag är kort i, så är det egentligen vad de har byggt på AWS-sidan, alltså på deras webbplattform, deras molntjänst. För det har jag också fått höra som någon form av etablerad sanning bland de som kan bolaget, att Amazon, där man handlar och köper grejer, den nästan enda funktionen den har rent finansiellt är att vara kund till AWS som liksom står för typ all vinst. Ja, jag vet inte precis hur vinstfördelningen ser ut. Och det, så det är väl som med alla sådana här liksom najsiga beskrivningar så är det väl en korn av sanning, men förstås en överdrift, vilket gör den rolig att säga. Men det roliga med Amazon Web Services AWS var att den var ju byggd för att serva den egna plattformen. Och sen när de hade byggt det, och det var ju Bezos långt före, han alltså skrev det här memot internt som har blivit liksom beryktat att ingen avdelning får skicka data till en annan avdelning på annat sätt än att tillgängliggöra ett API. Det var ju otroligt framsynt. Jag kommer ihåg när han skrev det här. Och för de som inte kan de här tekniska termerna, vad betyder det? Ett API är ju liksom en tjänst där du kopplar upp din applikation och ber om en viss data eller att en viss grej ska hända. Så att istället för att du ber mig om någonting och du gör det på Amazon, ska jag skicka ett Excel-ark till dig med mejlen. Så den som gör det får sparken. Utan om du vill ha data, då får du säger det till dem och så får de bygga då ett API, en resttjänst som man kan koppla sig mot och hämta den datan de behöver.
det här var ju grunden för det som blev AWS. När de har byggt klart att alltså, och allting var liksom automatiserat och det var tjänster och det var mikrotjänstbaserat. Så, men här kanske vi kan sälja till andra. Och det blev AWS. Och det tycker jag var ganska coolt bygge och de låg långt före med det här. Så att, det är mycket därför det har gått som det har gått också på. Vad tror du om framtiden? För att nu har de ju etablerat sig på många marknader. Det finns ju fler marknader att ta. AWS levererar ju, men det är också mer konkurrens än det kanske var när de bara kunde käka upp marknadsdelar. Ja. Vad är framtiden? Jag vet inte. Det finns ju, jag menar, det är 3-4 stora nu. Så att, det finns Google som Nordnet använder, GCP, och så har du förstås AWS och så har du Microsoft Azure. Och så finns det en massa andra mindre tjänster. Så att, men jag tror att marknaden är stor nog att man har sådana här molnbaserade datacenter. För det är egentligen allt vad det är. Istället för att vi har serverna i källaren så köper vi den tjänsten. Vi kan skala det. Och vi får massa med tooling, alltså massa verktyg kring det på köpet. Inklusive inte minst cybersäkerhet. Så att de flesta firmor som inte är det med, jag hittar på nu, GE Capital eller GE, någon enorm spelare, kommer inte vara lika bra på cybersecurity som Amazon, som Google, som Microsoft. Så att tro 2024 att du kan bygga bättre brandväggar och bättre säkerhet än vad Google kan göra, det är, ja, du skrattar, det är ju befängt. Så att jag tror att det vi såg nu i helgen med det intrång som var på Tieto, till exempel alla varningar som kommer från myndigheter kring state-sponsored hacking från om det var stora länder i öst. Det kommer ju att driva på den här trenden. Och du som enskild spelare, speciellt om du är samhällsviktig sådan, kan ju inte sitta och liksom serva någonting i källaren. Behöver du mer kapacitet ska du beställa server och hämta dem på Arlanda och skruva in dem i ett server rack. Liksom. Du hör. Så, nej. Så jag tror att den här marknaden kommer bara växa och det finns plats för alla tre. Så det är molnbaserad data och den biten, den tror du som bransch kommer växa. Absolut. Och sen så Amazon är en duktig spelare i den branschen och sen gillar jag att jag kan få mina batterier eller min kökstermometer nästa dag. För en annan som är med där är ju Alphabet eller Google då. Ja. Och de har det ju också. Ja, why choose? Ja, men exakt. Du kör ju alla liksom. Ja, jag har faktiskt Microsoft längre ner också, men det ser vi inte här. Men jag tycker de är inte bra på olika grejer. Som vi pratade om Google först, och så har de ju hela sökaffären. Det är en mer eller mindre monopol. Shh, får vi inte säga. Ja. Men, och sen har de ju G Suite. Och det tror jag är allt fler som går över från Microsoft Office till G Suite. Eller Workspaces, Google Workspaces. Det vill säga man kör dokumenthantering, kalkylark, presentationer och också mailen på deras plattform som är molnbaserad. Och sen är det förstås hela driftmiljön, Google Cloud. Så att det är, jag tycker att det är en bra sammansatt bransch. Google är duktig på att experimentera. De är också duktiga på att skala snabbt. Men sen att kasta åt sidan om det inte funkar och inte är lönsamt. Så det är jag gärna med på, den resan. Men det är fortfarande ett bett på framtiden. Du är inte orolig för konkurrensen från Microsoft, Bing och ChatGPT? Nej, men det är därför jag äger Microsoft också. Ja, det gör du. Men, vänta. Stopp. Du kan ju omöjligt äga lika mycket Microsoft, bara baserat på att det inte syns här. Ja, för att då måste det ju, det är ungefär hälften eller mindre. Ja, det kanske är det. Och ibland blir så varför tror du på Google dubbelt så mycket igen, som Microsoft? Jag tror väl att det är en happy accident. Att den tidsperioden jag ägt Google har gått upp mer än den tidsperioden jag ägde Microsoft. För annars har ju Microsoft haft en väldigt, väldigt bra... Jo, och väldigt fint bolag. Jag tycker om vad de har gjort i AI. De var ju tidiga på att förstå enterprise-aspekten. Att ett bolag kan inte gå in och köpa en enskild licens på OpenAI's ChatGPT och sätta den i drift, utan Microsoft kom på att vi måste leverera den med liksom enterprise level SLAer, med licenser, med liksom service kring det där. Och där har faktiskt Google och Alphabet lite grann att komma ikapp. Och vi var nere i München här och pratade med Google i höstas, och de bedyrar att de är på väg ikapp. De har tagit kanske lite det säkra för det osäkra lite grann i hur de bygger sina molnbaserade AI-tjänster. Men de kommer komma ikapp, tror du? Låt oss se. Jag är ju personligen en stor användare av ChatGPT. Jag har en GPT-4. Det har jag också. Ja. Det har jag också. Det är otroligt smidigt. Ja. Jag har också testat Google Bard. Mm. Jättedåligt, tyckte jag. Alltså, det var fel.
Till och med när jag förklarade hur det var fel så kunde den liksom inte korrigera. Så att, nej. Vertex är bättre som en annan enterprise level AI de har. Så vi, de har den? Ja, så okay. Vi gör den här också på Norden, så du kan ju be tech-avdelningen att få leka med Vertex. Ja, men det ska jag nog göra lite senare. Det, tack för det tipset. Okej, okay. En annan sak med Google, det är att förutom sökningarna och så har de ju hela Android, de har de aspekterna, de har också sina telefoner, nu kommer jag inte ihåg vad de heter. Jo, jag vet inte vad du menar. Ja, exakt. Pixel. Pixel, ja exakt, tack. Hur tror du den branschen går? Jag vet inte, jag har, om vi pratar hårdvara så har jag Google Home, så jag har alla deras, de har bytt namn på dem, men Google Home Nest Wi-Fi-puckar. Jag behövde liksom bygga upp ett mesh-nätverk för att stötta alla rum i huset. Och då tänkte jag, vara roligt att ha en som man kan prata med. Så att vi har ju, vi kör ju home automation så att alla i familjen kan prata med Google och fråga om faktauppgifter eller be dem tända släcka lampor eller lägga till grejer till inköpslistan. Så kollar man i kylskåpet och så, Google, lägg till mjölk på inköpslistan. Så, och så går det in på en samlad lista i Google Keep som alla har. Så den som är i butiken kan handla det som står på listan. Så att, stopp, berätta mer om ditt hus. Ja. Okej, okay, familj. Hur ser det ut? Fru Camilla och så två döttrar, Emily och Julia, som är 17 och 15. Okej, okay. Och sen så, förutom det här med Google, ja, överallt i hela ditt hus, ja, som hör allt du säger. Ja, det är okay. Jag köper det. Jag är ingen sån här privacy junkie, så att det är okej. Okay. Nej. Har du något mer high-tech i huset? Nej, jag vill ha mycket mer, men jag har inte haft tid. Jag vill gärna att gardinerna öppnas och stängs och sånt där. Men det har jag inte hunnit. Men jag har tidigare adapter på Sonos. Det fick man köka upp, för de bytte ju från S1 till S2. Men jag sitter och köper begagnade S1-prylar nu på Hilversum. Bra tjänst, googla dem. Så att, för att bygga ut mitt Sonos. Sonos styrs, eller matas av både en NAS-server och en Spotify-konto, men styrs av Google Home. Så att man pratar ju med högtalarna vad man vill ha för musik, i vilket rum och så. Och ingen robotdammsugare? Jo, klart det gör. Så den ser jag också. Ja. Den heter Robbie. Så att vi säger, hey Robbie, clean the kitchen, och så gör den det. Se där. Vilket företag är det som gjort den? Ja, det är ett kinesiskt som du inte kan uttala. Xiaomi? Ja. Ja, okej. All right. Ja, men är det någonting jag har expertis om så är det robotdammsugare. Okej. Okay. Det här är en Series 7-vit. Den är vi väldigt nöjda med. Ja. Men moppar speciellt bra gör den inte. Så att, men dammsugare. Nej, men det finns ju dyrare och nyare modeller som kan göra det. Ska också tilläggas att Xiaomi gör sina egna robotdammsugare. De är även, om de inte har ändrat sen jag kollade upp senast, storägare i Roborock, som också är börslistade. Just det. Som gör robotdammsugare. Och man kan säga att de hittade en guldformel för några år sedan med Roborock S5. Men nu sen, tror jag är fel ute. Det är nog en Roborock. Och inte det var en Roborock? Ja, en S7 där. Ja. För S5 var liksom revolutionerande. Det var Det var billig, bra, funkar. Och egentligen alla modeller därefter har varit en liten förbättring, skruvande på den basen. Så att, oj, det här känns vi måste ta en öl och prata mer om. Ja, men det kan vi absolut göra. Jag var faktiskt på SVT, så jag var med i ekonomibyrån. Och då var det Sven Hagström bland annat som var med. Och jag råkade dra en lång, lång monolog om robotdammsugare. Och till skillnad från de flesta så tyckte Sven Hagström att det var sjukt kul att höra lite nördigheter. Ja, jag är också intresserad. Ja, men jag gillar sådana nördigheter och jag upplever att det brukar löna sig på börsen att vara nördig. Ja, verkligen. För spola inte bort den här reklamen. Det här handlar om indexfonder. Ni älskar det, jag älskar det också. Det är inte så konstigt. De är väldigt billiga, enkla att ha att göra med och man får en jättebra riskspridning, speciellt om man har flera olika indexfonder. Och vad är fördelen med att ha de här på Nordnet? Jo, det är att du kan välja mellan 100 stycken indexfonder. Varav de populäraste är Nordnets egna indexfonder. Till exempel Nordnet Sverige Index. 0% i avgift. 170 000 sparare har hittat i den här fonden. Och den skaran växer. Och det är inte så konstigt. Billigt, enkelt, bra spridning. Sen har vi en indexfond mot Finland, en indexfond mot Norge. Båda de har 0% förvaltningsavgift. Också jättepopulära. Och vi har också indexfonder mot till exempel teknik eller globalindex. Och här finns det två att välja mellan. Dels ett vanligt globalindex, men vi har också en ny fond som är global 125. Det är att man får globalindexet med en liten hävstång. Så om ni inte älskade indexfonden sedan innan, då borde ni göra det nu.
tillbaka till podden. Okej, vi har Alphabet. Alltså du har ju samlat alla, egentligen har du samlat alla stora techbolag. Ja, men tidigt ute så att det är väl bara tacka ta emot. Ja, det så här. Mag 7, exakt. Here we go. Ja. Du har ingenting att be om ursäkt för det har ju gått hur bra som helst. Kolla mina tre stjärnor där på... Ja, du är tre stjärnor på Shareville. Men var du medveten om att det var de här bolagen som skulle... Ja, men de stora techbolagen, var det nog medveten att du skulle ha lite av alla? Jag visste väl inte, och det är en lärdom som jag måste påminna mig själv om tid i annan, att det är jäkligt svårt att pick the winner inom en skrå. Så att man kan ha en tro, en framtidstro, en tro på en teknologi, och sen ska du välja winnern av 5, 6, 7, 10 bolag som håller på med det. Så i det här fallet valde jag inte göra det. Jag har gått jättefel i 3D-printing. Jag har alltid gått fel, det har jag pratat om i podden förut, när det gäller biotech. Och jag har gått fel jättemycket i en annan sektor jag tror på, vilket är cybersecurity. Så att lite vis av det så har jag liksom, jag kommer inte kunna välja, jag är inte expert nog, utan jag kan ta breda positioner i bolag som är välbyggda och har potentialen. Det lilla tråkiga svaret, vilket jag kom till insikt här i julas när jag rensade ut portföljen i mellandagarna, mest för att skicka lite mer trades till din chef Martin Ringberg, så kommer jag på att, vet du vad, jag borde, om jag tror på en sektor som är begynnande, då borde jag köpa en riktad ETF. Något som är... Ja, men jag ska precis komma dit, ja. För jag har ju haft samma problem att cybersecurity, jag förstår, men jag kan ju för ingenting i världen peka ut den enskilda vinnaren eller så. Nej, det är jättesvårt, men... och inte minst om jag får hoppa på den bara, att det är någon som har en jättekul teknik som stoppar något sorts intrång och sen så kommer hackers på någon workaround och då är det någon annan som har teknik som är bättre och då går alla värderingar dit. Så sitter man kvar med sin post i den första, vad var det här? Så att, ja. Så i mitt fall så satsar jag på månadssparande i en cybersecurity ETF. Att du är helt rätt. Och det, ja, det har faktiskt gått ganska bra. Ja. Så att, det är det lilla token, ja. Nu har ju inte så mycket fonder just i den här uppställningen, men vi har ju en funktion sedan något år tillbaka på Nordnet att man kan kombinera tabellen med börshandlat innehav och fonder. Det är ett val det finns i inställningarna. Ja. Men gör man det och sorterar på avkastning så ligger ju oftast mina fonder högre upp än mina enskilda aktier som jag har valt. Så det var en liten rude awakening där. Ja, men det där är ju jobbigt, men å andra sidan någonting som glädjer mig i att även om man inte är intresserad av börsen, bara man får liksom hjälp att välja några fonder, sen kan man få liksom lika bra avkastning eller ännu bättre. Ja, absolut. Jag menar, det är de här reglerna som du och många andra, och Frida pratar om också. Du vet. Time in the market, not timing the market. Det är liksom att snitta in dig, regelbundet månadsspar, is i magen, var långsiktig. Det är jättetråkigt för att prata om på podden här. Men gör du det så kommer det gå. Du kommer vara bättre rustad än de flesta som inte gör någonting eller gör fel grejer på börsen. Jo, men det är det. Eller om man till exempel väljer techbolag i USA så kan det gå bra nästan hur man än gör. För det, alltså, det är bara gröna siffror överallt här så gott som. Det som är utländskt liksom, från USA. Ja, det är samma. Får jag bara ställa en fråga? Du har ändå varit i London massa år. Ja. Har du något bolag därifrån du känner dig så här? Den gillar jag på Londonbörsen. Jo, absolut. Jag äger några som inte syns med topplistan här. Men BAE, alltså försvarsindustri. Den var en ganska easy play innan den ryska invasionen av Ukraina. Så den har gått bra. Nu var jag inte lika fullinvesterad som jag hade velat vara innan den sprang ifrån mig. Burberry's. Jag tror på lyxägare, även LVMH, LVMH. Så att det kör på sikt så är de ganska konjunkturokänsliga. Men det är ungefär det. Vi öppnade handel på Londonbörsen till våra kunder för ett par år sedan. Och det är för att det finns ganska många namnkunniga bolag där som folk känner igen. All information är på engelska. Det är lätt att... Men vet du vad? Det känns som vi aldrig någonsin har tagit upp BAE Systems här. Nej. För att det är ju försvarsindustri fast brittiskt då. Ja. De är ju också lite mer än så, eller? Ja, det är de säkert. Jag vill säga att de... jag vet faktiskt inte vad de gör. För jag köpte dem som en defense play. När liksom defense plötsligt blev rumsrent igen och även ESG-fonderna svalde att de inte skulle äga det och Saab åkte in i värmen igen lite på samma
Bog kände jag att nu ska jag hoppa på BAE här. Så basically det är en, för dig, även om de bara andra grejer, en ren play på att de... Att försvarsindustrin, jag tror att Västeuropa kommer behöva rösta upp. Och man ser redan ner budgetanslagen, inte minst i Sverige, men i NATO-länderna utanför Sverige. Och att man måste köpa sitt materiell någonstans ifrån. Och BAE är en kompetent leverantör. En annan är Saab? Ja, absolut. Har du Saab också? Jag har... Kanske Saab. Jag har ju kallat det vandrande indexet, för jag köper ju på en massa grejer på ren gut feel. Och ibland har jag liksom en liten slatt på kontot och då blir det bara de där 7 aktierna i Saab. Jag vet inte om det är det jag har. Och sen så känner jag så här, yes, jag investerade i Saab. Och sen så går den så i tåget och kollar hur mycket jag har tjänat. Och då har jag tjänat 17 kronor för att jag hade alldeles för liten position. Det har hänt mer än en gång, om vi säger så. Sen är jag också, liksom, förutom att jag är på Twitter, så är jag också liksom testkontot nummer 1. Så att produktägarna kommer till mig, nu vi har byggt en ny grej, kan du testa? Ja, så köper jag lite aktier för att testa, så glömmer jag av dem. Så att det där har grott, så det är därför jag spenderar mellan dagarna med att rensa ut. Alltså jag har ju varnat alla från att liksom ta rygg blind på folk på Shareville, utan man det kan man verkligen inte göra. Nej, men i ditt fall så kan det ju liksom vara bara att du har testat någonting. Ja, exakt. Jag bara testade den nya orderläggningsfunktionen för Londonbörsen. Kolla om pence pound funkar. Ändå, trots att man får ett intryck, jag tror de flesta får ett intryck av att det är liksom lite rörigt i din portfölj och du gör det ena och det andra och det rör sig, så har jag avkastningen sett rätt bra ut. Ja, tack. Det är väl bäst tur, som ni märker. Men jag är lite så rörig som person, så att jag testar det ena och det andra. Så går det rätt bra ändå på helheten. Så går det rätt bra. Ja, ett annat bolag som vi har haft hur mycket som helst och alla älskar det, och jag är inte förvånad att jag ser den i din portfölj som en av de största, Investor. Ja. Är inte det dock jättetråkigt? Det går jättebra, men det händer ju ingenting där. Ja och nej. Alltså, jag hade ju förmånen att jobba i SEB 10 år och jobba nära mest Marcus Wallenberg, men även till viss mån Jacob Wallenberg, och extremt imponerad med den världssyn de har, den långsiktighet de har i sina innehav. Och Investor på något sätt är förkroppsligandet av den Wallenbergska andan och tron på svensk exportindustri och svensk uppfinningsrikedom och svensk verkstad, som jag sa att jag inte var så bra på. Så jag överlåter till dem att sköta det där. Det har bevisligen gjort väldigt bra. Jag tror Johan Forssell sa nu i hans helgintervju här i Svenskan att han, de Investor har varit bättre avkastning i börsen 13 år i rad. Och sen så lite utdelning på det. You know, what's not to love? Christian Cederholm, som är inkommande ny vd, är en av min brorsans bästa kompisar. Så att, jag har träffat Christian genom brorsan, var med på svensexan och på bröllopet och sånt där. Så att, brorsans då. Så att jag tror på Christian. Han har varit en riktig overachiever sedan handelstiden, eller sin Victor Lyberg-Jursholm till och med. Så att, jag tror att de har hittat en superbra ny vd. Så det ger mig mycket tillförlit också till Investors framtid. Om Investor påverkas så mycket av Wallenbergarna och Wallenberg-andan, vad är den för oss som inte känner dem? Nej, men de är... Jag vet, alla har väl sin egen författade meningar om Wallenbergarna själva som personer, med Wallenberg som familj eller som institution. Men vad jag slås av alltid i alla mina interaktioner mest med Husky och Marcus Wallenberg är liksom hur otroligt beläst han är. Otroligt intresserad, nyfiken i ny teknik. Han har ett nätverk som det går inte att jämföra med, i alla fall med någon i Sverige. Vilka dörrar han kan öppna och därmed få access till de brightest minds och liksom policy-skaparna över hela världen. Och sen att ta hem det och översätta det i en strategisk vision för Investor, i de strategiska innehaven. Alltså, när jag körde mycket digitalt och VC på SEB så ringde han på helgen. Har du hört om det här bolaget? Jag träffade det här gänget. Det är en cool teknik. Kolla det. Alltså, att vara så insatt och så initierad i den, liksom, ändå, nu får man säga åldern, förlåt Marcus, åldern, men även senioriteten som man har i svensk näringsliv är imponerande, tycker jag. Och det, vad jag har förstått, så genomsyrar det hela Investor. Och sen kan det från utsidan se ganska tråkigt ut. De sitter på samma innehav. De har inte gjort någonting var det stod i intervjun här i kärnan. Nu har vi på 10 år. Så att det går ju skitbra. Alltså jag säger ju att det är lite tråkigt och så. Ja. Det står jag för. Och andra jag sidan kan så, hålla med. Ja, sen står jag också för att ofta är ju tråkiga investeringar de bättre investeringarna. Ja. De mer hypade, roliga investeringarna brukar ju ofta bli mindre roliga efter ett tag. Ja. Är min uppfattning. Ja.
Du pratade med någon som ägde 3D Systems Corp hela vägen upp 300% och hela vägen ner till noll. Så att, jaha, ja. Jag ägde en gång ett bolag i Australien som heter Redbubble. Tror jag var uppe nästan 400%. Klistermärkena. Ja, exakt. Exakt så. Stora marginaler i klistermärkena. Ja, men de, bra marginaler där. Bra marginaler för maskerna när det var pandemi och så vidare. Och sen så tänkte man så här, det här är ju ingenting bara för pandemin och maskerna. De kommer ju leverera ännu bättre siffror efteråt. Absolut inte. Det gick ju jättedåligt. Det låter som ett Etsy-innehav. Ja, lite. De är ju Etsys konkurrent på DS på ett ungefärligt sätt. Så att, jag har också varit med om de här. Men så med vetskapen om min egen liksom, misstag och missatsningar historiskt så har jag försökt att lägga lite disciplin på att stort innehav i Handelsbanken, i Investor. Det är inte så mycket som kan gå fel där. Det är lite samma här, att det är mest investmentbolag som liksom får vara stora basen. Sen kan de inte. Alltså, så fokuserar jag på annat som jag tycker är skoj, men en bas av tråkiga investmentbolag. Det är klokt. Men, ja. Och nu är det ju min portfölj och inte din här, men jag kan väl gissa att du också har som jag ganska stort innehav i Nordnet egna indexfonder. Jag menar, för mig är det en jättebra bottenplatta. Jag behöver inte bry mig jättemycket. Visst, nu har vi USA-fonden som dubblar upp det här. Global, Europa. Nej, så här har jag faktiskt gjort. Jag har ingen pension till exempel. Mm. Då hade jag förut Nordnet indexfonder. Mm. Men jag bytte ut allihopa mot Nordnet Global 125 för att få... Med lite häv, ja. Ja, men jag har ju så lång tid kvar till pensionen. Ja, jag måste till mig då. Så att, som har ganska kort tid kvar. Okej, okay, du är... För bara alla lyssnare och tittares... kunskap. Hur gammal är du? Jag är 47. 47, okej. Okay. Jag fyller 48. All right. Det låter helt sjukt när jag säger det själv, men så är det. Att det är inte så mycket. Nej. Det är inte så mycket. Du har tid. Jag har tid. Så jag kanske också ska 125. Ja, du kanske... Men du får inte ge mina råd. Nej, det får jag absolut inte. Ta absolut inte rygg. jag har nog ett One balanserad i min pensionsfond, för den tycker jag har gått väldigt bra. Den har slagit alla. Har du... Va? Det var jättemärkligt. Ja, tycker du? Ja, för att den har ju en... Då har du ju mer räntor och sånt i den. Ja, det är så jävla aggressiv. Jag kommer inte ihåg med en av dem. Ja, men du en måste ju ha offensiv. One. Annars ja. Är det ju... Det är offensiv. Jag säger alltid aggressiv. Ja, nej, offensiv. Nordnet One offensiv, det är den... Utan ränta. Utan några räntor. Där ska du kanske ha den jag har. Ja, i pensionen. Vi får kolla. Du får rådge mig sen. Ja, jag får rådge sen. Du kan ju inte gå runt med massa räntor i pensionsportföljen. Det... Nej, men räntor... Så mycket kan jag rekommendera. Så länge man håller dem till... Ja. Ska vi se här. Vi går tillbaka till nästa innehav som jag tycker vi pratar alldeles för lite om. För det var en sån här darling som försvann ett tag, upplever jag. Shopify. Ja. Vad 17 hände? Nej, jag vet inte. Det var väl en, som jag varit inne på, sådana som upp som en sol ner som en pannkaka. Men Shopify är ju typ Klarna minus konsumentfinansieringen. Det är alltså tekniken för checkout och store enablement. Och de var väl först på det i USA, det är en enorm marknad. De sydde mer eller mindre upp hela den marknaden och gjorde det väldigt lätt för små butiker. Allt från dropshipping till mom and pop stores till någon som vill börja sälja t-shirt på nätet. Att sätta upp en butik. Och det gjorde man bra. Man hade en two-sided platform, du hade kunderna, du hade leverantörerna. Ja. Men om man jämför med Klarna, vilken affärsidé gillar du mest? Klarna som är liksom hela ekosystemet eller Shopify där nu jag investerade i Klarna privat. Så att... Ja, du har investerat i Klarna privat. Ja, så vi går och väntar på en IPO. Sebastian, vad är det som händer? det är ju lite av en, han gjorde ju en annan typ av IPO. Han noterade hela sin portfölj liksom. Ja, exakt, det kan man göra också. I Flat Capital. Och den äger jag också lite grann. Du äger också där? Ja. Jaha, så där. Hur kom du in i Klarna? Nej, det var en kompis, en barndomskompis som har satt upp ett par nu, men family office firmor i Schweiz. Han hade någon stor förmögen kund och de köpte ganska, så du kan förvänta dig, liksom capital preservation, inte capital creation grejer. Han fick en på Klarna, bad mig om hjälp och titta på och värdera det med min fintech-bakgrund. Och så sa jag, men det här ser väl bra ut, kan man få hänga på? Och så det fick jag. Så att, efter det så satt vi upp en liten investeringslåda tillsammans faktiskt. Så att jag ska upp och träffa honom här imorgon eftermiddag. Åka upp till Branäs och lite skidor och gå igenom investeringsportföljen. Alltså du är ju så här, du köper ju vissa innehav för att bara testa. Vissa för att du får ju en gut feeling. Vissa ska vara liksom stöttestenar. Och vissa investeringar för att du blir ombedd och analyserar ett bolag och tycker så här.
Det här var, ja, det här var någonting onoterat också, ja, än så länge. There's no method to the madness. All right. Ja, okej. Okay. Ja, men det har ju gått uppenbarligen bra. Jag vet inte. Nej, den här onoterade portföljen har vi ju som förstås inte gjort någon exit ändå, så man ska ju, det är kul att köpa och sen så måste man vara där och fylla på i nästa runda och sen så hoppas man. Men jag tänker faktiskt gå tillbaka till samma fråga igen. Shopify, ja, Shopify eller Klarna? Aha, förlåt. Det var en bra fråga. Vi got off track. Jag gillar för sig sådana här sidospår. Det är roligt. Men det märker. Ja, men jag har ju båda white shoes igen. Så att, men är det därför du hade Shopify från början? Att ja, men det är som Klarna och jag har Klarna. Jag fattade Klarna, men, och därför fattar jag Shopify. Jag gillar egentligen att det är renodlat. Klarna har ju väl, till viss mån i alla fall, verkligen pivotat sin affärsmodell. Från liksom buy now, pay later, checkout med förhoppningen, jag vet inte, att man skulle glömma den där fakturan och sen få late fin. Det var det som var deras vinstmarginal i början. Och det tyckte jag var en ganska ful affärsmodell. Men sen när de byggde ekosystemet och gick till det här med smooth och de skulle underlätta hela köpet, vilket underlättade både för butikerna att få högre avslut, högre conversion, och lättare för dig och mig och alla andra som handlar. Jag vill bara klicka igenom. Jag vill inte sitta här och mata in 16 siffror kreditkort. Då tyckte jag att de hade någonting. Men jag fattar fortfarande inte hur de kan ge mig 30 dagar att betala. Det är liksom ett gratislån jag får, och det måste de ha till väldigt många. Mm. Och förutsatt att alla betalar, kan de ha någon marginal? Nej, men det beror på vad de tar betalt i butiken. Ja, men de tar en katt från butiken, men räcker det? Tydligen. Eller inte, jag vet inte om har de turned a profit ännu. Men det borde du veta, du investerar ju i dem. Jag får inte så mycket information om man är lite aktieägare. Men sen beror det på fundingen förstås och modellen, och de bygger ju skala. De bygger skala. Mm. Ja. Det var liksom lite grann 2 år sedan. Alltså jag har ju hört, men den där, är inte det så här, har inte börsen tappat tålamod för sånt där? Börsen har det. Sånt som växer, ja, men inte. Så är det ju. Ja, nu är de inte på börsen, så att de slipper ju den biten. Exakt. Men även VC-fundingen har ju tenderat att gå mot dem som faktiskt kan bootstrappa eller visa att man kan bygga en lönsam tillväxt. Alltså min fördom om sådana som dig som är taggade, gillar teknik och så vidare, är att ni hade bra 2020, 2021, dåligt 2022. Det låter som mig, ja. Har du ställt om där? Är det därför Investor finns med i portföljen? Nej, eller? Jag har alltid trott på. Så att, men det är väl, jag är ju, det här är ju toppen, va? Så att jag har ju exiterat, jag har väl sålt ut mina sopor. Alltså att man får ju, okay, så ja, det här är en rensad portfölj? Det är något rensad portfölj, speciellt nu då, efter mellandagarna. Men ska vi säga generellt, så vet inte, var det Charlie Munger som sa det, att om du säljer dina vinnare och håller dina förlorare, det är som att vattna ogräset liksom, och klippa rosorna. Så att, och vi snackade om det här förut i podden, det är jäkligt svårt det här, folk säger, you know, cut your losses, let your winners run. Okej, okay, men hur vet jag om det är bara en slump och jag borde double down, eller hur vet jag om det här är nu på väg ut för? Så då får man titta in i bolaget, titta på vad de gör, titta på ledningen, men det där är jättesvårt. Jag har ingen och om för det. Inget annat så har ju du räddats åtminstone av att du är så tung amerikansk tech och som går. Dollarn har hjälpt också. Fast nu går det lite grann på andra hållet. Men de har gått upp så mycket kursmässigt att det räcker och blir över. Sista frågan då. Nu är du vice vd på Nordnet. Du är hands-on, du har varit här ett tag och så vidare. Har du ambition att bli vd en dag? Jo, men absolut. Det har jag. Har vi för Nordnet. För Nordnet gärna eller något annat, men jag är en extremt lojal person. Jag älskar Nordnet, jag älskar det vi gör för kunderna. Jag tycker vi är fantastiskt duktiga och roliga medarbetare. Men jag har en enorm respekt för Lars-Åke. Han har gjort en otroligt bra resa för Nordnet här. Alltså det jobb han har gjort tillsammans med mig och andra i ledningen och alla vi som jobbar här, men på det vi har byggt på börsen och för kunderna. Så att jag jobbar gärna många år till med honom och för honom. Men om han väljer att hänga upp sin miniräknare en dag, så kommer jag i alla fall räcka upp handen. Då så, då fick vi svar på det. Du, superkul att gnabba lite aktiecase med dig. Vi i Sparpodden är tillbaka nästa vecka. Då blir det inte aktiecase, utan då är det Elisabeth Svantesson, finansminister, som kommer hit. Missa inte det. På återseende!